Bra snapskatt den där som du drog upp i höga krysset där. Ja, jag vet inte hur det var nu när jag vann framförande och så pass bra, så jag är två på bra för det. Tack så mycket. Ja, lagkompisarna gladdes åt det också. Ja, det är kul att se. Grattis!